I Gothia Show Chorus har vi en himla massa kul för oss. Förutom att tävla, som vi gör med jämna mellanrum, så brukar vi sjunga på konserter och sjunga i julgranen och andra roliga företagsgig. Närmar oss på agendan det här året står att vi ska tävla i maj och vi vill gärna bli fler. Så därför hälsar vi sångsugna körtjejer välkomna till Skyttegillet i Högsbo industriområde den 17 eller den 24 januari klockan 18.30. Mer information kan du få på vår hemsida www.gothiashowchorus.se. Välkommen om du vill vara med och delta i världens roligaste hobby.